그랬다고. 20분 Åh, vänta. Ja, det är här högst. Det är något undan när han åker iväg. Så vi kan byta hiss. Välj våningsplan. Give floor number. Hiss C till våning 0. Elevator C to floor 0. Välj våningsplan. Hiss B till våning 1. Elevator B to floor 1. Elevated C to floor 11. Hoppas man inte blir instängd här nere som jag blev i Hötershuset. Då stannar jag här. Då får du trycka minus ett då. Då. Elevator B to floor 18. Okej. Okej, väg. Är du slut? Ja. Åttonde våningen. Då trycker vi fem. Jag
gamla chilenhissen när huset byggdes. Det är manuella dörrar. Mm. Med gamla bilder. Vad fan har vi givit de hissarna? Femte våningen. För de kanske var gamla för det här. Nej, inte helt. Nej, tryck här då. Denna våning existerar. Där borde den finnas. Nu tar den andra gällning. Åh, vad är det här? En gång bara. De finns inte här. Vad är det här? Kommer du? Nej. Nu åker till tvåan. Nej, varför det? För där finns de här givna. Eller ettan. Nej, men ettan fanns ju inte. Ja. Okej. Välj våningsplan. Give floor number. Hiss A till våning 1. Elevator A to floor 1. Oh shit. Ja, just det, var ju två som... Första våningen. Oj då, tjursa. Det här kom hon in i stan. Har du inte det? Utgångsplan. Så...